I sommar väntar OS i Tokyo och det är naturligtvis det stora målet för världsstjärnan Sara Sjöström. Så här års håller hon som vanligt till i Sydafrika. Att hålla fast vid rutinerna, det är vägen till framgång för alla elitidrottare. Men ibland behöver mönstret brytas och något nytt komma in i upplägget. Nu prövar Sara Sjöström den vegetariska kosten och vi har träffat henne i Stellenbosch. Sara Sjöström lyfter ton i gymmet och gör kilometer efter kilometer i bassängen. Men inte bara där. Vårt största OS-hopp laddar också upp vid matbordet. Mellan träningspassen i Stellenbosch berättar hon om livsstilsförändringen. Ja, då, för 3 månader sedan så gick jag över till vegetarisk kost. Nej, men jag har ju dels märkt på gymmet. Jag har ju blivit väldigt mycket starkare. Det blir bara personliga rekord hela tiden på gymmet. Och, jag känner mig att jag har mer energi. Jag sover mycket bättre på nätterna. Och jag vet inte, jag känner att humöret är mer stabilt. Jag har blivit lite inspirerad av bland annat Lars Selander och Therese Alshammar. Båda de började ju förändra sin kost lite grann i slutet på karriären. Och för det, jag hade faktiskt med mig min kostrådgivare Stig Mattsson när jag var på VM i Guangzhou. Och en grej jag lärde mig där var ju bland annat att jag äter alldeles för lite. Framförallt kolhydrater. Köttälskaren och OS-guldmedaljören Chad de Clos tränar med Sara och det har blivit bästa vänner. Han är väl kanske inte riktigt inne på Saras vegetariska spår då. Men vem vet, deras tränare har sett Saras förändring och är positiv. Nothing against vegetarians of course, but got to have a steak when you get in South Africa. You know? I know she's moved towards a more vegetarian based diet, which is for us as coaches, this is a little bit of a challenge in itself, but it's something different, but the science behind it looks pretty solid. And she's always looking for ways to improve herself. Med spenat, pasta och vegetariska proteiner i armar och ben bygger Sara Sjöström muskler som ska ge henne medaljer i OS. Hon blir nästan själv förvånad över den nyvunna styrkan. Vi var ju med igår när du var i gymmet där. Det var något personligt eller? Ja, men ni var verkligen med på rätta och filmade. Det blev flera personliga rekord och var riktigt stark. Bland annat gjorde du de här pull-ups när man drar sig upp i en stång. Och det, ja, det blev 18 stycken i nytt rekord för mig. Jag har nog aldrig gjort, jag har aldrig gjort så många förut. Jag tror mitt pers innan det var 12. Jag känner mig riktigt stark igår. Ja, nej, men det gick. Jag blev nästan lite överraskad när jag började komma över 12 där och bara oj, alltså det känns ju fortfarande lätt. Jag kan ju göra några till. Så var det bara att fortsätta och kämpa på. Så ja, där får man vara stolt över. Du, det här med distanser och vad du ska tävla i OS, har du bestämt det än eller? Ja, men jag har väl bestämt till 70%. Alltså jag har ju många grenar att välja på fortfarande. Men jag kommer ju inte ställa upp på alla. 100 fjärilsim är ju garanterat, 50 frisim och 100 frisim. Ja, 50 frisim är ju en av mina favoritgrenar just för att det är bara snabbast vinner. Första mål liksom. Inga konstiga vändningar eller konstigheter på vägen, utan den som vinner 50 fritt är den bästa, eller snabbaste simmaren i hela världen. Drömmen är ju att jag ska komma till OS och känna att jag har gjort allt som jag kan för att vara i toppform. Och nu är du lite gammal ju. Ja, men jag börjar bli lite gammal. Men jag är fortfarande ung om man tänker hur många år jag varit med ändå. Jag gjorde mitt första OS när jag var 14 år fortfarande. Saras tränare verkar inte alls oroa sig för de unga som vill avsätta Sveriges simbrottning. How do you fight the hunger from the young ones? You don't fight the hunger from the young ones. You let that motivate you. What we see in a lot of time in Olympic seasons, a lot of young athletes will burn out by the time we get to the end because they're too excited. Where she has experience, she knows how to pace herself throughout the year. Man har mycket skoj under den annars hårda träningen. Det är en viktig anledning till att gnistan finns där. Hon har inte någon tanke att pensionera sig efter OS. Men de unga hajarna som lurar i bassängen vill gärna både simma i kapp och förbi Sara. Så den som står på pallen ska inte ha fenor på sig. När den dyker i så ska den som är i vattnet ska ha fenor och skjuta ifrån. När jag har dykt i så ska den försöka
jaga ikapp mig. Så det känns ju lite som att man har en haj efter sig som jagar en. Men det är lite kul att göra sådana. Det är perfekta sättet då att träna upp maxfarten på. Lekfullast av alla är sydafrikanen Lykkegaard. Han laddar för kommande OS-medaljer med nya upptåg. Även mitt under träningen lyckas han skoja till det. Men han flyter bättre själv än han svenska. Kan du säga jag älskar Sverige? Jag älskar Sverige. Jag älskar. Jag älskar Sverige. Zlatan Ibrahimovic. So it's the year of Olympics. How do you feel? I feel great, honestly, being a part of this amazing team. This amazing lady next to me. She's a real superstar and every day is inspiration for me. And what do you think about her chances this year? It's an easy win, to be honest with you. I really believe in her big time. Sometimes she comes to me and she's like, oh, I'm so tired. I say to her, listen, you are the best 100 fly swimmer I've ever seen. The best female swimmer I've ever seen. Chad is always like entertaining everyone in the group. Jag älskar Sverige. Jag älskar Sverige. Verkar det varmt där i Sydafrika, nu till ett annat ställe där temperaturen steg igår. Det gick hett till mellan...